Men som sagt, Peter Svensson, han är cool. Han väljer vänster bana där vi hade just en riktigt redig sanering. Vi får se hur det går här alldeles strax. Så Peter Svensson, vänster bana. René Wanberg, höger bana. Det är Scott Joel Berg, Europamästerskap. På 6.64 och tar hem det där mot René Wanderberg 6.76. Det där kunde gå precis hur som helst. 86 000 delar.